Kommer ni in i matchen eller? Jag försöker. Water scooter. Oh shit. Ja, här är nu. Va? Nu är jag inne. Jag är i din squad. Nice. Vänta, oh shit, vänta, David, spåna på mig. Vi kommer vara Coast Guard. Kan jag få köra något roligare än den? Oh shit, jag deployade en vattenskoter. Coolt! Oh shit. Titta, David, kan du hämta upp mig? Hämta upp mig! Nej, men du kunde också deploya din vattenskoter. David! Bad luck, man. David, jag behöver dig! Jag vet inte, jag kan inte stanna. Det är klart du kan! Nej, för jag hade 4 HP och en tank som jagade mig. Men du kunde ställa dig bakom båtvraket. Så långt tänkte jag inte. David, spåna på mig. Oh shit, vänta. Undervattensimning känns fortfarande rätt så off. Men ovanvattensimning har de förbättrat i alla fall. David, spånar du på mig? Men vad fan, jag spånar ju på båten och så är det ingen här. Byggnaden har redan förhållit. Jag har svårt att ta mig härifrån, Johan. Det är liksom tanks runt om, så. Oh shit! Nej, nej, killar. Och killar, nu är jag diff. Defibrillator. Killar. Va, ja? Nu är jag defibrillator. Nice. Då kan du så kan du zona för våra misstag. Var är ni, killar? Ja, ah, där är du, David. David. Pick me up. Jag sniper, killar, sniper. It's cool, man. It's cool. Jag ska vänta när jag dör, för att jag dör. Yeah. Du kan spåna på mig, Alex. Annars. Jag vet inte om jag vill det, om jag vågar, David. David, kan vi sänka denna carparken, tror du? Nej, det kan man inte. Man kan inte sänka den helt. Om ni ser någon på er sida, bara skriva. Oh, jag har skott i denna. Jag har inte infinite med ammo. Det vill jag ha bad. Jag hörde en. Jag får se, för jag har infinite ammo. Ja, jag också. Okej. Your game connection timed out. That's unfortunate. Jag låter ju bra med er. Vi har jättelite ping. Kom igen, Alex! Kan vi byta server? Det här trädet behöver inte finnas. Ja, bra. Skulle vi kunna byta server? Japp. Okej. Vänta bara lite. Jag joinar den, ni kan joina mig. Okej. Okay. Bad move.
Backstab! Min första backstab. Jag har faktiskt inte hunnit backstabba någon. Fine. Va? Va? Var är du? Okej. Okay. Kom igen, Alex. Tack. Cloud not communicating with BF4. Please use the task manager. Jag stäng ner ditt bättre för 4A. Alex! Kan du ta honom? Eller ska jag assistera? Jag kan ta honom. Jag kan assistera. Ja, du kan assistera. Han kommer upp där nu. Alex. Vänta, jag kan få in ett tillskott. Fan, vad mycket jobbigt det här är. Jag kraschar hela tiden. Vehicle hit. Mm. Ah! Alex, I'm a man down. Jag vet, stanna. Bara disconnecta inte, eller gör någonting. Don't move. Vad kan du flippa dig? Ah, Alex, det kom någon. Var? Spåna på dig. Screw the big TV. Jävlar, men sån här kan man ju pona sönder. Vilken? En LAV. Det är tillräckligt snabbt, du kan köra me. Ifrån. Du kan köra. Du tog min plats. Ja. Nej. Oj, satan! It certainly is! Men vi har nästan tillräckligt snabba, okej, vi sticker. Alex, bail! Alex, följ med mig! Har du skjutit slut på ammo? Nej, men vi blev dödade, och jag blev dödad. Det känns inte som att man har så mycket shells. Nej, du har bara väldigt lite, men det är ju det är ändå bra, för att annars så blir det bara anti-tank, eller då blir det liksom tank battle. Och det är inte det som skiten ska vara. Ah! Du har förmodligen tank framåt. Och så kanske man kan välja extra ammo eller något sånt som ett perk. Jo, du John. You might say so. Venom killar. Good. Se vad du tycker om den, David. Ja. Jag ser inte så mycket. Jag är i Venom, men... Ah, det är du som kör, David. Make me proud. Yeah. Jag kan fan inte joina, ni har full. Yep. Last one up is David. David the puppies. Fan, den är lite annorlunda att flyga. It is. Hey, Alex! Hey. Jag måste nå en height limit. Nej. Här, hoppa. Men här kan vi inte göra någonting, David. Okej, hoppa. Vad vill ni? Då blir disabled. Vi sket i dig. Ja, jag laggar skitmycket. Mm. Det är bra, David. Fortsätt så. Överlevde ni? Ja. Ja. Vi bailade. Där blev disconnected. Vad ska jag göra? Kraschade du eller vad hände? Nej, jag blev disconnected. Jag tajmar ut. Mm. Det har faktiskt aldrig hänt mig. Nej, men jag är ju värdelös inte. Du, ja, och du säger att jag inte har det. Ja, vadå inte. Det funkar ju i alla fall hyfsat. Ja, när det vill. Åh, vänta, Alex, gör en skarp sväng. Ja, mitt likadant. Va? Ja, na, du skulle göra en skarp sväng när du springer. Nej, men det är ingen sån skarp. Och ni. Ja, det var så skitcoolt ut, för du liksom verkligen... Det kan inte verkligen... Så... Man såg ju han vände. Ja, alltså vände så med ben och allting. Och han tog liksom satt så för att börja springa igen med... Ordentlig fart. Tog vi en, ja det gjorde vi. Nice. Ja, det är tank. User in your channel. Tank! User entered your channel. Alltså, vi har ingenting mot tanks egentligen. Nej, jag vet. Objective Echo is out of our control.
It's out of your control. I'm capturing the objective. Alex, jag behöver dig. Ooh, that lag. It feels. It rustles my bones. Nej. It feels so good. Yeah. I have some of this. I held the elevator. Ja, de har börjat. Nu börjar de ta. Alex, jag behöver dig här för det är någon kille här. Alex! Ja, tank, jag ser det. Ligg ner! That lag spike. Spring nu! Det hjälpte inte, Johan! Nej, vad? Nej, åh, jag trodde jag skulle kalla på hissen! Fan, förlåt! Jag insåg att jag får i hissen! Shit. Vad gör du? Springer du upp på trapporna? Nej, det finns inga trappor direkt. Jag är så ledsen, Alice. Jag menar verkligen inte. Det gör inget. Jag klarar mig. Tack och lov. Det var på huvudet. Jag är på väg upp igen. Jag försöker ta hissen den här gången. Se om det inte kommer någon Johan här nu som... Det är Ivek här. Wow! Han blir nedskjuten. Lols. Var blir han nedskjuten ifrån? Boom! Hur tittar du? Ja, jag vet inte. Ja, jag är bakom dig. Jag åker inte iväg med hissen nu för att döda dig. Ja. Hissen har typ fastnat. Nej, det har han inte det. Den killar dig! Oj! Come on, gå in! In, what? Sniper? Oh yeah! Jag blev dödad av snipern. Men annars var det inte du som hoppade in. Jo, jag hoppade in med dog. Jag trodde du var han Karaksan, Kazakhstan. Jag klarade mig nästan. Spexnaz. Ja, nu klarar inte jag. Spana A, tror jag. Eller? First aid pack. Nej, de har fått defibs. Jag vet inte, jag har bara låst upp dem, jag vet inte faktiskt. De har ändrat hela unlock-systemet, så det är ingen speciell level eller så. Jaha. Interesting. Interdasting, annars. Och sen så kan du ha två stycken gadgets, så jag har fortfarande mina medkits kvar, men jag valde bort min grenade launcher. Och du kan då switcha mellan dem så att du kan ha typ medkits på 4. Och du kan ha defibs på 3:an eller så kan du ha tvärtom. Du kan själv välja. Ah, det är rätt nice. Ja, du såg honom. Mm-hmm. Han sprang bort. Men det var en kille till. Vi dödade. Ja, jag vet. Men vi var framåt. Har du klart dig? Ja, jag är precis bakom mig. Nice. Se, där är så riktigt coola sprintmekaniker, bara liksom... Du menar att du gör så här? Ja, jag vet inte, det, ibland gör det inte typ. Ja. Nej. Fick honom. Gör en här. Jag är lost, Johan. Va? Jag är nere i tunnlarna. Jaha. Hur tog du ner dig då? Vilka tunnlar? Eller den här nere, där nere. Jaha, där. Jag blev skjuten. Ja, därifrån. Wow, okej, snipers. Alex. Var? In i, jag vet. Bakom. Du vet där jag stod. Jaha. Precis där bakom mig.
Alex, bara håll dig lugn, okej? Okay? Ah, snipers från alla håll, killar. Uh-huh. Alex. Okay, yes. Alltså, jag är ganska pinned down right här. Ja, jag är pst, right här. Jag blir sniper. Han är nere. Jag vet, jag tog han. Ja, nice. Men jag försöker bara liksom rapportera. Kom till snart mig. Så borde jag få... Alex, bakom det där jag stod, Killa, han håller på att gå in i garaget. Du fick han. Jag är bakom dig. Bacon. Här är minst två killar. Eller, ja, mest två killar. Nej, nu är det många fler. Jag såg en kille. Sprang han upp? Nej, men du blockade. Jo, det gjorde han! Två stycken. Killen. Tre stycken! Ja, det finns killar som kör. De är så bra. Okej, okay, ja, du klarar dig. Jag spanar om två sekunder. En mus. Oh! Scheisse, vad många de var där! Alex, de är överallt! Ja, jag märkte igen. Nej, jag blev dödad. Ja, du är live. Yes, det är du. Wow! Jag tror han dog. Wow! Fick honom. Stanna kvar! Det är hos Mion! Ja, jag är här! Nej, shit, jag kan inte ta honom. Nej! Nej! Vi förlorade Alex. Jag försökte, Ivan. Jag försökte. He's lost. Så, nu spannar på dig igen. Nej! Ja, du tittar inte riktigt. Nope! Det var lite av idén! Jag ville inte riktigt veta vad det var som stod där. Ah! Jäklar! Banar du till mig? Ja. Fick honom. Bra. Vill du ta A? Tror jag. Jag älskar det, man kan lina så. Ja, jag vet. Shit! Wow, it's alive! Jag blir död av killen bakom. Jag var mig. It's alive. Fan av den killen. Oh my god. We bring the thunder. User entered your channel. Han är fortfarande där. Hej David. Nej. Ah. Var? Han står där uppe på trappan, jag tror han är död nu. Tror inte jag. Okej, okay, han är inte död. Är han död nu? Ja,
Man verkar vara det. Alex, följ med mot A. Okej, okay. Ja, okej. Okay. Akta! Sniper! Ner! Sniper, sniper. Covering fire. Ja, gör det, snälla, tack. Oof! Var fan var han? Right in the dongs! Ja, han var där precis så. Du inte lampan? Nej. Eller han ser inte lampan, scopet. Han står... Han var spottad, tror jag. Jag ser honom. Alice, ska vi dra fram vår lilla van? Fixback sitta i... Jaha. Kör! Backa menar jag! Backa! Kör! Kör! Jag försöker! What? Nej! Oh, vad fasen var det? En stenpelare. Maybe. Nej, vi tar ett nu kör vi över hit. Oh, vänta, jag kan öppna. Nej. Jag öppna! Okej, okay, John. Vad ska du öppna för? Hej. Hej David. Åh, ni är på den där. Okej, jag kommer. Vet ni vad? Jag tror jag slutar spela in här. Det är lite för laggigt för att det nog ska vara... Liksom... Jag vet inte vad man ska säga. Ja. Vi ses allihopa. Hej då.